någon först eftersom ni har varit här förut. Kom man först. Ja. Men vi ser väl, det är ju en liten höjd. Kom on. Tack, tack. Kom. Shit, Pompe. Scheiße. Ja! Ja, klar. Det är inte möjligt. Oh la la. Vi åkte där va? Ja. Ska vi inte gå upp där? Jo, jo. Jag tror vi gör det.